2. Kör! De är iväg till ledningen nummer 1, Zeta Sekinen, följer som andra gör 2 Armida FB. Snabbast ur tilläggsvolten 4 Highland Park. Långt utifrån kommer också 7 Konrads Janne. Vi har där på innerspår 3 Upstream, 5 Heartbeat. Där finns också avslutningsvis i ett andra spår nummer 6 Gogi. Zeta Sekinen främst. Första häst i andra spår, en bit ner som fjärde häst, hittar vi Toto-favoriten nummer 7 Konrads Janne. Vi har en rygg på ledaren 2 Armida FB, tredje invändigt 4 Highland Park. 1 Zeta Sekinen kommer upp till passering 500 meter 19,4. Smyger Flored fram 7 Konrads Janne, en bit ner i kön ut, första häst i andra. Vi har där bakom Armida FB, invändigt Highland Park, Heartbeat. Vi har Upstream och Gogi. Det är gänget som nu har 1300 meter hem. 1 Zeta Sekinen där framme. Viktor Karlsson kommer nu strax upp till passering 1000 meter. Konrads Janne drar tåget i ett andra spår. Vi öppnar varvet där på tiden 1.16,7. När vi nu ska ut på slutvarvet, oförändrat 1 Zeta Sekinen. Vi har där bakom Armida FB, Konrads Janne i första andra spår. Där bakom Highland Park, Heartbeat, Upstream och letar sig ut i slagläge galopp för Heartbeat. Invändigt laddar 6 Gogi när vi nu har dem 800 meter hem. Vi går ut på den sista bort i långsidan. Zeta Sekinen leder upp, spricker upp, gör fältet fritt framför 2 Armida FB. Vi har där invändigt Highland Park. Konrads Janne provar i tredje, gör Upstream 1500 meter 16,7. När vi nu ska in i slutsvängen, vi har fortfarande Zeta Sekinen, Armida FB. Diskvalificerad häst nummer 5, Heartbeat, Jill Ivarsson. Vi går in i slutsvängen, Zeta Sekinen, Armida FB provar på utsidan. Upstreamer uppe som tredje, långt ner provar Gogi i vida spår. Vi har dem nu med 300 meter hem, vi har Viktor och Veiko där framme. Zeta Sekinen, Armida FB, in mot upploppet, 200 meter kvar. Sida vid sida har vi med invändigt Zeta Sekinen. Grepp i andra spår, Armida FB, invändigt försöker Zeta Sekinen att försvara sig. Armida FB har det hela under kontroll. Veiko här. Papakangas är i zonen när han vinner med 2 Armida FB före 1 och 3. Ja, då har vi en kille i flytet i zonen som man säger. Vad tycker du om Armida idag, Veiko? Ja, men jag har varit lite dum i huvudet. Jag har försökt lätta henne i balansen hela tiden. Och nu slog jag tillbaka på den gamla, samma gamla vanliga och hade dubbla bot fram. Och hon är ju fortfarande inte klockren i stil, men funkar det mycket bättre. Ingen närheten till galopp ikväll? Ja, jag var lite rädd nästan hela sista 500, men det var inte lopp i värsta klass. Och jag kunde bara köra vad hästen gick och det räckte idag. Jag är jättenöjd för det. Har stallet någon som kan dyka upp i striden utöver de övriga som startar ikväll? Ja, vi håller mig lite lugn idag. Vi har ju bättre hästar på lördag. Och vilka är det då? Ja, det är ju Gogo Betsisu har ju lämplig uppgift i V4-lopp. Och Tattoo Avenger har lite svår läge med spår 9, men hon gjorde hyfsat lopp sist i alla fall. Och sen den här Jason Webb var 2 jävla sist. Och nu rycker vi lite växla på han också, så han litar kanske mest på nu i förhand. Kör hårt, grattis. Tack så mycket.